Ja. Hoch genug. Sitter där på Tobias hjälm och sen så spelar den in. Det kan man se sen. Kommer kännas som att du har varit med och åkt. Hur sitter det här då? Går det att pilla ner den här lite grann? Mm, då ligger den på vatten. Du vill ju inte att den... Nej. Släpper du bägge? Ja, det spelar ingen roll. Så gubben, nu kör jag här. Låser du till där? Bra. Funkar det? Ja. Bra.
Fredare, fredare då! Ni skulle kunna gå över och sitta i innerkurvan istället där. Vad ska du göra? Va? Ja, det måste vara bättre på insidan. Det är ja. Så. Ni sitter ju okej där, men det är ännu bättre att sitta i... När det är lugnt så kan ni bara gå över och sätta er innanför. Där, ja, då kan man ju stå rätt så nära och titta. Ja. Om ni vill. Ja. Det är ju så långt jobbat. Tycker man att det är spännande? Ja. Ja, bra. Funkar det då? Bra. Har du kollat hur det blir? Nej. Nej. Jag tror att den går fortfarande så jag ska... Nej, jag ska ju köra några varv till. Mm. Så jäkla varmt bara. Helt svettig är jag.
Ja. Jag filmar hela tiden här nu. Ja. Jag måste lite byta med någon. Kul. Jättekul. Ja, men den går inte raka där. Det är bara slangar. Den där går ju skitbra. Ja, det gör den verkligen. Jag märker, det är som, då gör det är så jävla lätt att åka då. Då kan man liksom... Men den är ju så jävla växlig bra. Ja. Den är jättesnäll. Tja! Vi såg vi någonting förra vintern? Ja, på Gnesta har vi sett. Jag vet inte, nej jag tror inte det var hit. Jag var nej. Hit någon gång. Nej, men Gnesta, Tobias heter jag. Nu ska vi se, hur stänger han av den här, vet du det? Stopp, eller? Där kanske. Ja, det där stänger av hela grejen. Men du kanske inte svarar, jag vet inte. Nej, det är bäst att fråga honom.